Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video ska vi virka igen och jag ska visa er ett jättefint och spännande mönster idag. Här har vi det färdiga resultatet och som ni ser så ser det väldigt originellt ut. Det är ett så kallat korgmönster. Så här ser det ut på baksidan. Och halsduken vi ska göra är av varianten enkelvarvs tubhalsduk. Så den ser nästan ut som en polokrage skulle man kunna säga. Och det är även ganska kompakt så det blir inte den här lösa varianten utan en lite mer stående variant så att säga. Här har vi dagens garn och det är ganska kompakt faktiskt. Och som jag just sa, mönstret som vi ska göra är också ganska kompakt. Så det passar ju bra då. Och färgerna, det är, ser ut som ett rep nästan. Det är två eller fler färger som är lindade om varann hela tiden. Och det är en typ purpuraktig färg. Blandat med någonting som ser ut som marinblå nästan. Här i mitten har vi mer av den här blåa eller mörkvioletta färgen. Hur som helst, det går i röd skala skulle man kunna säga. Garnet består av 53% polyester, 24% ull och 23% akryl. Och jag kommer använda mig av min virknål 7 mm. Då ska vi börja med en länga med luftmaskor som vanligt. Och jag kommer göra 16 luftmaskor och 3 för höjden, så alltså 19. Och det här kommer ju att bli en... Som sagt, en tubhalsduk. Så det vi gör nu är ju liksom höjden. Eller bredden, eller vad man ska säga. Så det kommer bli liksom ett långt stycke. Som blir längre och längre då. Vi stickar liksom på, vad ska man säga? Inte på höjden, utan på längden. Så när vi är nöjda med längden, då avslutar vi. Och sen så fäster vi kanterna, eller på att säga. Ändarna i varandra. All right, 16 luftmaskor, 3 för höjden och vi ska nu påbörja rad 1 och vi ska göra dubbelstolpar. Så hela första raden, dubbelstolpar, inga konstigheter, bara en efter den andra, så en i varje maska då, inga konstigheter. Konstigheterna kommer först nästa rad. Och det är då som vi kommer att göra en liten variation på vanliga stolpar och det är det som leder till det här väldigt originella mönstret som ni såg i början. Här har vi alltså första raden med 16 stycken dubbelstolpar. Så vi gör 2 för nästa rad. Okej, det vi ska göra nu är att vi ska fortfarande göra dubbelstolpar, men det är där vi sticker ner virknålen som är skillnaden. Jag går liksom runt och bakom hela den dubbelstolpen som liksom är i raden under. Så jag går liksom inte ner i de här maskbågarna som liksom är ovanpå, utan jag går liksom runt bakom. Och sen virkar jag en dubbelstolpe. Så det är liksom bara när jag sticker ner virknålen så att säga. Sen gör jag själva dubbelstolpen precis som vanligt. Sen när jag gör nästa dubbelstolpe så gör jag exakt samma sak fast tvärtom. Så om jag nyss gick framför så går jag nu bakom och tvärtom. Och det här leder ju till att de nya dubbelstolparna liksom knuffas fram och bak. Och just nu kanske man inte ser så mycket effekt, men när jag liksom har kommit en bit så att ni ser helheten, då kommer ni se att det ser ut som att det är flätat som en korg skulle vara. Tyvärr faktiskt så är det lite svårt att se på grund av att garnet är så himla brokigt. Om det hade varit enkel
eller enfärgat så hade det varit lite lättare att se. Men ni kommer se ändå alldeles strax. Så där, nu är jag klar med rad 2. En sak till här. Varje rad avslutar vi med en vanlig dubbelstolpe. Och det är liksom bara för att få en typ en jämn kant. Liksom. Precis som när man gör sådana här V-stitch, alltså V-formationer. Man kan ju liksom inte sluta med någonting som lutar. Så vi, precis som vi påbörjar varje rad med 3 luftmaskor liksom, så avslutar vi varje med bara en vanlig dubbelstolpe som inte liksom går runt någonstans. Okej, nu ska vi påbörja rad 3. Så vi börjar som sagt med 3 luftmaskor för nästa rad. Vänder och sen gör vi precis samma sak. Men nu ska vi liksom... Det ska ju liksom gå vartannat från raden under. Så om min första maska nu är den under, dubbelstolpen som är under... Att den, om den liksom är framför, då ska den nu vara bakom, rakt över. Och det är just det här som kommer att göra att det ser ut som att det liksom är flätat. Att det liksom är trådar, eller man ska säga, som liksom går vågrätt och lodrätt. Liksom vinkelrätt och liksom går, är flätade upp och ner över varandra. Nu ser ni. Okej, nu har jag kommit en bit här och jag har även kommit till en plats i nystanet där garnet är nästan helt enfärgat. Och då blir det mycket lättare att se hur mönstret egentligen ser ut. För det var ju lite svårt i början här när det var så brokigt. Så nu ser ni ganska klart och tydligt här. Att de här dubbelstolparna faktiskt, de blir framknuffade och bakknuffade om varandra. Okej, nu har vi kommit en ordentlig bit här. Och jag känner att jag är klar och ska avsluta. Dock ska jag faktiskt dra upp här sista raden. För jag är inte riktigt nöjd med avslutet. Så här ska jag bara kolla här hur om den här blir lagom lång nu. Så den här kommer alltså sitta som en enkelvarvs tubhalsduk eller som en lös polokrage kan man säga runt min hals. Så när ni känner er nöjda med längden. Så fortsätter vi bara virkningen här. Vi fäster de 2 ändarna i varandra med hjälp av smygmaskor. Jag fäster alltså de 2 ändarna med hjälp av smygmaskor. Nu är vi nästan klara. Bara ett par maskor kvar. Så där, och som ni ser så blir det här en söm som är knappt märkbar. Vi kan i vilket fall som helst bara placera den i bak till när vi har den på, så att säga. Givetvis så ska vi avsluta med att fästa ordentligt och sen göra någonting åt de här tåtarna som hänger i början och slutet. Men här ser ni då det slutgiltiga resultatet. Det blir ju liksom ribbat skulle man kunna säga, både på insidan och utsidan. Så väldigt trevlig effekt.
Det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera och ge mig gärna en tummen upp. Skriv i kommentarerna vad ni vill se mer av på kanalen här i framtiden. Så ses vi i nästa video.